Matchens highlights, powered by Åbro. Karlskrona mot AIK. Sandberg mot Matt Carey, första teckningen. Nu är vi på väg upp till Pashaw. Paris. Pashaw igen. Returen. Crandall är där och så är det Pozo som är där och då är det 1-0 för Karlskrona som får utdelning här direkt. Jonsson, Linus Karlsson, Norbe, Carey, Sundberg, 2-0! Kan ni tänka er? Ja, vilken utveckling på den här matchen! Och det är egentligen samma utveckling som när lagen mötte senast! Möjligtvis att han tyckte det var onödigt att ta utvisning i den här situationen, för det var ingen målchans, det var inte speciellt farligt, men... Ja. Castongay. Åh, här kommer reduceringen för AIK 2-1. Efter bara 4 sekunder in på powerplay-spelet så gör gästerna sitt första mål i matchen. Psykologiskt väldigt, väldigt viktigt för AIK naturligtvis. Norbe stoppar över till Karlsson och så styrning Jonsson i mål! 3-1 Karlskrona! Och då har vi ytterligare ett powerplay-mål. Ja, vi ska ta och titta på den här reprisen för att mycket, mycket baket gjort av Karlskrona. Kjarterud får fram pucken till Carey. Sundberg. Och det är mål! Axel Sundberg gör 4-1. 2-målsskytt. Det man jobbar ner är väl Carey som hamnar i situationen. Det visar sig att det håller det här hockeyallsvenskan. Det är lite gamla Karlskrona som jag känner igen dem när de kom upp från ettan till den här serien. Axel Sundberg, 2-målsskytt ikväll. Han har gjort 10 mål. Vem kunde tro det innan säsongen på 23 matcher?